idag, jag har inte fått något spikat schema idag, men det ska vara lite uppvärmning. Jag tror det är lite teknik och sen så ska vi köra även lite sparring. Jag kom hit till bara judolägret och sen så har vi haft två fyspass också på morgonen. Så ett ganska kort men intensivt läger. Bra, sista passet. Det kommer att bli ett blandat pass med både kast, nevassa och touchvassa. Ja, huvudet inåt. Jag får ta lite tid. Var istället noga med att ni gör rätt. Loss, loss, loss med vänsterarmen. Det här lägret är för de som ska till U21 och U23 EM nu. Litet landslagsläger kan man kalla det. Men de är duktiga så att det blir tufft. Även om de är yngre så blir det bra. Hon passar in bra. Hon tar ju en tydlig, en indirekt ledarroll skulle jag säga. Att hon tar och stöttar både på och mattan med liksom tips och sen så även stöttar bredvid. Det är ju liksom, sparring är ju jobbigt och då finns hon där och peppar tjejerna, framförallt de som kör mest med. Vi kommer göra ett kast. Jag startar alla och så är det nästa stund. Det gäller att få ner den här kedjan så att det går så fort som möjligt. Aha. Det kallas då sparring mot varandra. Fem byten, 4 minuter. Det blir högintensivt för att ja, man vill ju kasta varandra. Och sen så körde vi ner i mattan, nevassa kallas det. Olika situationer som man kan hamna i under en match. Hon är ju en av de bästa i världen ska jag säga, på att genomföra och avsluta i match, i nevassa i det. Hon är ju super på att få ner dem på mattan och ha en förmåga att kunna avsluta därifrån. Det skulle jag säga är hennes främsta styrka. Härligt! Det var detta läger för denna gång. Bra jobbat!